Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate. Fjärde heatet kan säkert bli lika tätt som de tre tidigare har varit. Till en liten ledning så är det Mats Hindmo som tar sig före Jörgen Gustafsson. Precis som har sett ut i de tidigare heatna. Bakom så har vi Per Sonken som jagar ihop med Per Andersson. I kurvan ser det ut som gjorde precis innan. Mats före Jörgen. Nu har han växt. Jörgen ger en liten attack in i sista böj.